Jordens oövervinnliga makt, liksom falkens klor, sluter den sig runt alla kontinenter, utom här i Arborg, där en okuvlig skara galler fortsätter att driva jäck med den mäktiga örnen. Deras älskade skogar ska ge vika för ståtliga byggnader, omgivna av den romerska civilisationen. De kommer att bli tvungna att anpassa sig eller försvinna. Vad var det din fantastiska stad skulle heta? Gudarnas hemvist. Majestix, vår hövding, vi vill tala med dig. Han sitter i möten, ska jag hälsa honom åt? Vad ska vi göra, Miraculix? För att ge plats för civilisationen ska vi skövla deras skog. Jag har en idé, men jag är säker på att ni inte vill det. Aj! Vad sägs om att vi ger romarna ett rejält koksryck? Ja, det var precis det jag tänkte. Har alla druckit av trolldrycken? Nej. Stadsbo! Vi måste komma på ett sätt att få iväg människorna. Utan slags... Jag hör vad ni säger! Vad är det du hör? I största allmänhet hör jag vad ni säger. Vad kostar den här? Billigare än i Rom. Specialpris för damerna. 40 sesterser. Jag tar den. Felet är att ni blivit en gäng giriga idioter. Inte alls. Idioter var vi redan innan romarna kom. Precis! Gallerna vill leva som romare. Deras plan utvecklas 1000 gånger bättre än förväntat. Vi ska rasera deras by. Så är ni dummare än Cubitus. Här är jag! Håll klaffen i dig. Anfall! Kommer du inte? Följ mig! Kristoffer, flytta dig! Man får se det från den ljusa sidan. Alla jobbar väldigt bra. Och det är fantastiskt. Asterix, gudarnas hemvist. Det här kommer sluta riktigt illa. Premiär 1 april.